Vet du vart du har ditt hjärta? Eller har du bytt bort det mot något? Vet du vad din kärlek är? Eller är du rädd att den har gått förlorad? De rannsakande frågorna inledde den sång som vi just såg Isabelle Söderteg dansa till. Och den inledde vår gudstjänst som ikväll har temat trovärdighet. Det har talats en del om den undersökning som Gemensam Framtid har gjort om kyrkans trovärdighet i samhället. I den undersökningen visade sig bland annat att de flesta människor har fått sin bild av kyrkan och vad kristen tro är genom skolavslutningar eller dop, bröllop och begravningar, genom konfirmation eller vad man har lärt sig i skolan eller massmedia. Det är inget fel i det. Men visst önskar vi att fler hade kunnat säga: jag har mött så många goda människor som har visat mig hur viktigt och relevant en kyrka, en församling och en kristen tro kan vara. Som har drivits av sin kristna tro till ett liv som också jag skulle vilja vara en del av. Hur blir vi i Gemensam Framtid en gemenskap som på ett självklart sätt hjälper och stöder varandra att få ihop den verklighet som vi många gånger har delat upp, så att våra liv blir trovärdiga och helgjutna? Hur får vi ett helt liv där tro och handling, söndag och vardag, vänner i kyrkan och vänner från andra sammanhang blir en hel värld för oss, genomsyrad av gemenskapen med Jesus Kristus och tillhörigheten till hans kropp, församlingen? Jag heter Therese Berggren och jag arbetar som pastor i Vikingsta missionsförsamling här utanför Linköping. Där firar vi en gång i månaden gudstjänst med samtal, där varje gudstjänstdeltagare på ett påtagligt sätt får möjlighet att uttrycka och dela sitt liv, sina tankar och sin tro. Vi upplever att det hjälper oss att få ihop det inre och det yttre, det synliga och det gömda. Vi övar oss på att säga som det är. För vi vill att våran gemenskap ska klara det. Och så upplever vi att när vi i större utsträckning vågar visa mer av oss själva och våra liv i kyrkan på söndagen, så blir vi tryggare och modigare, så att vi också vågar visa lite mer av våra liv och oss själva i vår vardag, måndag till lördag. Vi får liksom ihop det. Vår bön är att församlingens och vår tros betydelse ska märkas ännu mer på oss, när den får nå in till det innersta i våra liv, även till det som vi kanske aldrig förut har vågat säga eller berätta om i kyrkan. Till vår gudstjänst ikväll är du välkommen. Inte för att du har rätt yttre attribut eller fina meriter. Inte för att du har rätt kläder eller rätt efternamn. Inte ens för att du tycker rätt saker eller har rätt tro. Till vår gudstjänst är du välkommen för att Gud har skapat dig till sin avbild.
Du är en del i hans familj. Och du har ett hem i den gemenskapen inför hans ansikte som vi vill gestalta här ikväll. Min bön är också att du ska utmanas på ett sätt som berör din vardag och som får dig att längta ännu mer efter att leva helgjutet och trovärdigt. I hans namn som kallar sig själv för sanningen, han som är trovärdigheten personifierad, i Jesu namn firar vi nu vår gudstjänst.